Hej och välkomna till Fråga mig. Jag heter Jonas Gardell och idag är det du som ställer frågorna och jag som svarar. Och kom ihåg, jag är komiker. Jag menar alltid allvar. Om du ställer någon fråga som jag blir lite för skraj för, kan jag dra i den här livlinan och hoppa över just den frågan. Men jag får tydligen bara dra i den här livlinan en enda gång, så att jag får väl... Ja, vi får se. Okej, jag är beredd. Ta den första frågan. Om du fick lagstifta något, vad skulle det vara? Eller om du fick ta bort någon svensk lag, vilken? Jag vill lagstifta hur mycket som helst. Jag vill i princip ha makten. Jag har ju varit liksom Twitterkung 3 år i rad. Och det irriterar mig något våldsamt, för jag har ju ingen makt som Twitterkung. Jag får inte liksom säga, åh, med hans huvud! Och liksom så högg man halsen av folk. Det är jättetråkigt. Och jag har inte åstadkommit liksom något motmedel mot AIDS, inte fred i världen. Alltså Twitterkung är att inte att ha makt. Men det är något jag skulle väl lagstifta mot, förresten är det just Twitter och Facebook och alla de Google och YouTube och alla de sociala medierna som ägs av amerikanska multiföretag och som skiter fullständigt i oss användare och allt hat och allt hån och alla drev som uppstår på de här sociala medierna och som de skiter i. Jag skulle vilja att de har en ansvarig utgivare i varje land och ett lokalkontor som faktiskt svarar när man ringer och ansvarar för det som deras plattformar fylls med. Nästa fråga. Var hittar du styrka att tampas med alla rövhattar? Jag vet inte riktigt vad en rövhatt är faktiskt. Jag vet inte riktigt vad det betyder. En röv är något väldigt, väldigt trevligt. En hatt kan också vara trevligt. Men jag antar att det sammansatta ordet rövhatt är någonting negativt. Jag antar att det kanske kan vara alla liksom, de idioter som är elak och dumma mot den. Och då tänker jag så här att en viktig sak att lära sig i livet är att det är... du själv som avgör vilka som är auktoriteter i ditt liv. Du kan inte lyssna på alla. Du måste välja. Och de som inte jag har valt som auktoriteter i mitt liv, de får inte heller påverka mig. Nästa fråga. Nu måste jag riktigt fatta den. Hur tror du att vänner och människor i din omgivning skulle beskriva dig? Det beror på om det, vilka det är förstås. Jag tror att man beskriver mig som väldigt rolig, väldigt lojal, väldigt solidarisk, ganska jobbig emellanåt, hoppas jag. Jag har inget emot att vara jobbig. Att vara trevlig är liksom överskattat. Jag är också, alla mina vänner vet att jag är oerhört rutinig. Så till exempel på landet där jag bor 3 månader per sommar, så vet alla att jag har en stol och den sitter jag på. Det är pappas stol, det är Jonas stol. Sätter sig någon annan på den stolen så blir jag galen. Och om man bara vet om mina liksom, vanor och mina rutiner, så går det att anpassa sig till dem. Och då är jag en mycket snäll och foglig liten herre. Ska vi se. Nu har Lukas ställt en fråga. Spelar du Pokémon Go? Saken är att då på vårt landställe i somras så sköljde Pokémon Go över oss på samma sätt som den sköljde över hela världen. Vi skaffade alla Pokémon Go inom loppet av en halvtimme. Ett och ett halvt dygn senare ungefär hade Pokémon Go-vågen sköljt bort igen på Vindö där vi var. Och det är egentligen bara den yngsta familjemedlemmen som fortfarande då och då lite slappt letar Pokémons. Hejsan Jonas, är det sant att Mark stjäl shampooflaskor när vi bor på hotell? Ja, det är ett skämt jag gjorde i en föreställning som hette En tillfällig gäst i ditt liv. Och det var sant. Mark stjäl alltså shampooflaskor från hotell. Och så säger jag, vad ska han med dem till? Jo, det gör han. Mark har ju tagit lite sån. Han tycker om liksom gratis grejerna på hotellen.
Och jag är alldeles för lat för att ta med gratis grejer numera. Och det säger någonting. Det är lite skandalöst egentligen. Att jag har blivit så pass som mätt och rik att jag inte längre snor gratis grejer efter hotellet. Skamligt av mig. Nu ska vi se. Nora undrar. Finns det något under din 30-åriga karriär du ångrar? Alltså, nu är jag inte i ångerbranschen. Jag har ju tackat nej till några sådana här rätt tuffa grejer. Nu är du säkert lite ung, Nora, men till exempel så tackade jag nej till en serie som heter Lorry som blev extremt populär på sin tid. Alltså, nu pratar vi sent 80-tal. Jag är så gammal! Men sen så... alltså det är så här konstiga saker. Jag höll på till exempel att få en karriär i Tyskland som komiker. Jag hade ett stort genombrott i Tyskland. De tyckte att jag pratade med sån gullig accent. Och jag var mycket i Berlin och Hamburg och uppträdde på tyska. Och det slutade med att jag fick ett erbjudande om att göra ett gigantiskt gästspel på en stor showkrog som tog 3000 pers per kväll. Och jag skulle ha 3 heltidsanställda PR-människor bara på mig. Alltså det var en sån jättegrej. Och då tackade jag nej. Och blev istället stämd av min tyska agent. Och det där kan jag ibland undra. Jag ångrar inte, för jag vet att jag inte kunde göra det. Men jag undrar ibland vad som skulle hänt om jag flyttat ner till Tyskland och blivit Jonas Gardell, den där svenska komedien. Ja. En annan grej som jag kan ångra. Jag ångrar inte heller, för jag är inte ångerbranschen. Men till exempel HBO, efter Torkade tår utan handskar, ni vet, tv-serien och bokserien, så hörde HBO av sig och ville att jag skulle beskriva för dem. Och då skrev de så här: "Oh, would you consider joining the writing staff of the second season of bla bla bla, den och den serien?" Och det där är ju så typiskt, för att det amerikanska tv-systemet så har man en writing staff, alltså det är en hel grupp författare som skriver varje serie. Och jag hade kanske velat hoppa på det när jag var 20, om jag hade varit 20, men nu var jag liksom nästan 50. Så att jag skrev tillbaka till den här HBO-människan: "Why on earth would I want to write a story that's not my own?" Alltså, varför skulle jag vilja skriva en historia som inte var min? Lite surt. Det var en enda rad jag avsnoppade HBO på. Och det tänkte jag kanske inte var så diplomatiskt av mig. Och då skickade de en hel lista på Nobelprisvinnande författare som min son hade skrivit second and third season and joined the writing staff of HBO. Men det, och då tänkte jag så här: kunde jag inte ha varit lite mer diplomatisk? Kunde jag inte ha fjäskat till det lite så att jag liksom... Men samtidigt så vet jag ju att jag verkligen inte vill joina the writing staff of the second season av någon jävla skitserie som jag struntar i. Jag gör mycket hellre mina egna grejer. Saken är att jag är 52 år också. Jag har inte så himla mycket tid kvar. Alltså jag håller på med en roman. Det tar 10 år att skriva en roman. Räkna ut det själv. 2 romaner, det är 20 år. Det är 72 år. Varje show håller på med i 2-3 år. Jag måste välja noga. När man är ung kan man liksom bara hoppa på det ena, hoppa på det andra. Jag är ju för fan med halva foten i graven. Nästa fråga. Varför har du inget hår? Lilla Ulrika som ställer den här frågan. Jag har jättemycket hår. Jag har bara inte klätt av mig. Nästa fråga. Mexiko berättar: berätta om hur det var att ha flyktingar boende hos er. Jag och Mark har haft flyktingar boende hos oss i ett par olika omgångar. Vi gömde flyktingar som var papperslösa och som alltså inte egentligen hade fått tillstånd att vara kvar i landet på vårt landställe. Och det var 2 bögar från öststaterna, det var ett antal år sedan. Och en av dem fick så småningom levercancer på grund av en obehandlad gulsot. För han hade kunnat gå till läkarna i sitt hemland och säga att han hade gulsot som han hade fått troligen av då, sexuellt på något sätt. Och vi smugglade in honom på olika sjukhus och tömde honom på upp till 10-15 liter vatten, vätska åt gången. Och ett tag trodde att han skulle få stanna av humanitära skäl, men det visade sig att cancern inte gick att bota. Så det var ändå utkastad ur landet. Och han kom hem och
Mindre än 24 timmar senare förvägrades han vård på sjukhuset i sitt hemland. Och hans lever sprack. Och hela hans sprack. Och han dog. Och det var julafton. Han dog i sin mammas famn. Och det sista jag och Mark kunde göra för honom var att bekosta hans begravning. Och det var ju naturligtvis ett jättemisslyckande. Vi hade tagit hand om dem i ett år. Vi hade åkt ut med mat till dem varje vecka. Och det var väldigt, väldigt sorgligt. Nu i sista vintern så ville vi, Mark ärvde det här huset Soludden och vi försökte sist året göra om det till en flyktingförläggning. Men Migrationsverket var väldigt tröga i sina handlägganden så att till slut sa vi fuck it och öppnade hemmet bara för 5 hbtq-flyktingar. Nu har vi inte kvar det huset längre så de bor inte kvar där längre då eftersom vi sålde det i våras. Men 2 av de här personerna har fått uppehållstillstånd nu så det är vi väldigt glada över. Nettan undrar, vilken numera avliden person skulle du vilja träffa? Varför och vad skulle ni göra? Jag måste tänka. Jo, jag skulle faktiskt vilja träffa mina föräldrar. Båda 2 är döda. Pappa dog när jag bara var 22 år gamla och vi var aldrig försonade. Vi hade ju varit ovänner och inte sett på många år. Så det är jättemycket jag skulle vilja fråga pappa. Och mamma blev ju dement och var dement de sista 14 år av sitt liv. Så att också henne har jag jättemycket att fråga. Så jag skulle träffa mamma och pappa. Vilken är din bästa markhistoria? Jag har skämtat så mycket om mark genom åren. Och i den här showen jag gör nu, 30 år tillsammans, som jag faktiskt spelar på fredag i Lund för första gången för säsongen. Och sen har nypremiär på Rival här i Stockholm 15 september till 15 oktober. Och jag vill att ni kommer, för det är en fruktansvärt rolig show. Då drar jag en massa markskämt. Och sen säger jag att Mark har varit fantastisk under alla de här åren och stått ut med mina skämt. Men det finns ett enda skämt Mark har sagt, det här Jonas, det får du inte dra. Och det är det här. Och det skämtet får ni höra om ni kommer och ser föreställningen. Cliffhanger. Tycker du att du själv är het? Undrar Lovisa. Om med het innebär sexig. Så, alltså, jag gillar ju själv liksom, gubbar i min egen ålder. När jag tittar på porr, när man ska fylla så här sökord vad man vill titta på, då fyller jag alltid grandpa numera. För då blir det 50-åriga farbröder som jag. Och jag har alltid varit väldigt så där, jag har aldrig haft särskilt någon fantastisk kropp, men jag har alltid varit väldigt glad i min kropp och nöjd med min kropp och jag är väldigt nöjd med det mesta faktiskt på min kropp. Sen har jag tyckt att jag har varit så ful, men kroppen har jag alltid varit nöjd med. Vad hatar du mest av allt? Jag har inte gjort en lista. Just nu hatar jag mest av allt den vanmakt jag känner inför situationen i världen där de länder som har kastats ut i kaos och inbördeskrig och krig och terrororganisationer med människor som naturligtvis flyr för sina liv över Medelhavet för att vi inte har ordnat säkra vägar från deras länder. Att vi inte vill ta emot dem, att vi... detta är vår generations... Liksom, our quest. Det här var vår utmaning. Det var här vi skulle leva upp till vår storhet och visa att vi så småningom när historien ska döma oss skulle kunna säga att vi gjorde det här bra. Och tyvärr så kommer historien döma oss som människor som var allt för lata, allt för fega, allt för snåla och allt för självbelåtna för att göra. För vi har inte gjort allt det vi kan och allt det vi måste. Och just det hatar jag mest, den vanmakt jag känner inför detta.
För att jag tror att, om, nu är det ett år sedan den här bilden spreds över världen på den 3-åriga pojken som drunknade i Medelhavet. Och jag är kristen. Och i Bibeln i Matteus evangeliet står att en dag ska kungen Jesus ska dela upp oss. Och ska säga till några att jag var hungrig och ni gav mig att äta, jag var törstig och ni gav mig att inte. Och ni gav mig att dricka, jag var sjuk och hjälplös och hemlös och ni hjälpte mig. Och då ska vi säga, men herre, när såg vi dig sjuk eller hungrig eller hemlös? Och då ska Jesus svara att när helst ni gjorde detta mot det minst, när helst ni gjorde detta mot någon av de minsta av mina små, så gjorde ni det också mot mig. Sen ska han vända sig till nästa grupp och säga, jag var hungrig och ni gav mig inte att äta, jag var törst och ni gav mig inte att dricka, jag var frusen och naken och sjuk och ni hjälpte mig inte. Och när vi säger, när såg vi dig naken, frusen, sjuk, så ska han svara, när helst ni inte gjorde detta mot någon av de minsta mina bröder, så gjorde ni inte heller mot mig. Och det vi måste förstå, att den jag kallar Jesus är en 3-årig pojke som drunknade i Medelhavet. Den jag kallar Jesus är en 3-åring som vi en gång kommer att möta allihopa, du och jag. Och vi måste svara på frågan, se den här 3-åringen i ögonen och säga, varför räddade vi dig inte? Alltså nästa fråga. Jag sa, det har jag fått där. Björn härmar Mark när han är arg. Oj, när Mark är arg. Alltså jag är ju som Kalanka, så jag blir arg väldigt fort och så hoppar jag upp och ner och kvackar så att fjädrarna ryker. Mark är mycket, han är ju som en kossa, så att han blir ju inte arg i första taget, utan man måste liksom knuffa väldigt mycket på honom. Men när han blir arg så blir han oerhört ilsken. Han stammar mycket då. Han hade ju talfel som barn att han stammade, och när han blir arg då kommer stamningen tillbaka. Jag ska faktiskt inte härma det, för att det är lite komik. Men han jo, det var en gång när han var jättearg på mig, så skrek han till mig i telefonen att du är psykopat och dum i huvudet, och du får inte svara, utan det enda du får göra är att hålla med. Det var väldigt roligt. Jaha, nästa fråga. Sina, hur ser du på Facebooks makt med tanke på att de plockade bort ett inlägg av dig här den veckan? Ja, som jag var inne på tidigare, så menar jag att Facebook, Twitter och alla de här multinationella företagen inom sociala medier måste tvingas via lagstiftning att ta ett större ansvar för vad de fyller den där plattformen med, den där kärl med. För de har mycket rätt, Stina, i att, eller Sina, att Facebook har makt. Och det är oerhört märkligt när de som plockar bort ett det här bidrag som jag gjorde som inte innehöll någonting snuskigt eller felaktigt, men de däremot låter passera både på Twitter och på Facebook att kalla kvinnor för horor och hota dem med våldtäkt och att döda dem, eller kalla bögar för bögjävlar och sånt vidare, medan de tar bort ett feministiskt inlägg, som det var det de tog bort för mig. Peter, jag tyckte du såg Paris. Vart åker du helst om du vill komma bort från vardagen? Från vardagen. Alltså jag och Mark åker i januari varje år, åker vi bort någonstans där det är väldigt vackert och väldigt lyxigt. Men då kommer jag inte riktigt bort från vardagen egentligen, för jag jobbar hela tiden. Jag sitter och skriver. Det är mitt, för när jag är hemma så ringer telefonen och folk vill ha ditten och duttan och en massa mejl man ska svara på och sånt där. Så att jag reser bort för att få arbeta koncentrerat, men i en oerhört vacker miljö. Sist var det Uruguay, Brasilien och Argentina, och jag har inte riktigt bestämt mig för vart vi ska. Vi har inte riktigt bestämt vart vi ska i januari. Vi har bestämt oss inte för Sydafrika, för det har vi varit för många gånger. Har ni något förslag så kommer förslag. Vad för otroligt vackert ställe ska jag sitta och skriva på i januari? Det måste vara varmt. Sandra, vilken av dina böcker eller showar har varit svårast att jobba med och varför? Svårast är alltså att torka lite torr utan handskar var ett gigantiskt arbete. Jag var tvungen att läsa på
läsa allt som överhuvudtaget skrivits om homosexualitet och AIDS. Dessutom var jag tvungen att gå in och återminnas alla vänner som dött. Så det var ju på sätt och vis svårt. Den show som var det svåraste att jobba med var musikala Livet i en slager, som var en gigantisk produktion. Jätteproduktion. Och vi hade tyvärr ett par projektledare som inte riktigt klarade av att göra sitt jobb i början. Så att det blev en väldigt jobbig produktionsrepsperiod. Där upplevde jag en fantastisk föreställning som jag är oerhört stolt över. Och vi hade ju 195 000 besök. Men själva produktionsrepen innan var riktigt jobbiga. Och vi hade dessutom en massa sjukdom. Det var jobbigt. Kajsa frågar, hur ser det fredagskväll för dig och din familj? Det var inte riktigt korrekt svenska där. Jag hittar på själv. Hur den ser ut, antar jag att du... Tacomys. Vet du vad? Vi har käkat tacos idag faktiskt. Men det är för att jag är borta på fredag. Vi käkar gärna tacos. Ungarna käkar väl chips och popcorn och dricker läsk och sånt där. Vilket Mark också gör. Jag dricker inte sånt för jag försöker gå ner i vikt. Så jävla tråkigt. Men så är det. Och sen så är det väl att vi bråkar om vilken film vi ska se. Bäst är naturligtvis när gladiatorerna går. Jag älskar gladiatorerna. Manfred, ser du på det här? Det var han som vann, alltså, ifall det var någon som undrar. Jag ska ingen ställa en fråga snart där jag får liksom rycka i den här livlinan. Berätta hur svårt det var för er att få adoptera. Det var jättesvårt för oss att få adoptera. Det är ju i princip inga homosexuella nästan som har lyckats med det, eftersom adoptionsbyråerna, inte har riktigt fått det att funka med homosexuella par. Men nu är det till all glädje så då att våra barn inte är adopterade, utan vi har gjort dem själva. Hur det går till får ni läsa i en bok som heter Lillebror blir till. De är alltså, vi har biologiska barn, så att vi har inga adopterade barn. Det alltså egentligen svaret på frågan. Sofia, hur kom du på den briljanta storyn till Torka eller torr utan handska? Ja, alltså det är ju inte en... Det är ju allt som berättas Torka eller tårar utan handskar är sant. Det har hänt antingen mina vänner eller mig eller människor jag intervjuat och träffat. Så det var liksom, det är inte taget ur luften om vi säger så, utan allt är sant. Lina, hur blir man så modig som du? Jag tror man bestämmer sig för bara. Man bestämmer sig för att inte någon jävel ska få sätta sig på en mer. Jag blev ju, som du säkert vet, det är inget nytt. Jag blev våldtagen när jag var barn. I en lägenhet på Zinkensdamm i Stockholm. Jag lovade mig själv efter det där att jag aldrig mer i mitt liv skulle bli lika svag, lika hjälplös och lika utsatt som jag var i den där lägenheten. Jag lovade mig själv att bli en modig människa, och det har jag varit efter det. Men mod är ingenting man föds till. Mod är något man lär sig. Mod är en vanesak. Du kan träna upp ditt mod. Du kan öva upp det. Och det tycker du ska göra. Man blir lite modigare för varje gång man är modig. Ricky med extremt många kon. Vad grät du åt senast? Alltså det är märkligt. Alltså efter Torka eller torr utan handskar har jag blivit mycket blödigare. Jag gråter för nästan ingenting. Jag gråter hela tiden. Inte mycket. Det är bara en liten tår som rinner då och då. Men vad jag grät åt senast? Alltså, men om du med frågan menar... Riktig gråt, alltså riktig behuvgråt. Du, det kommer jag överhuvudtaget inte ihåg, förstår du. Det kan ha varit att jag ville ställa in min 50-årsfest för 2 år sedan. Någon månad innan, för att jag trodde ingen ville komma. Då låg jag och grät i sängen. Så jag vill inte ha min dumma fest. Jag vill inte fira mig själv. Jag har väldigt svårt födelsedagar och jag brukar inte fira dem. Årets födelsedag kommer jag fira ensam på ett hotellrum i Umeå där jag har föreställning. Vilket dessutom inte första gången jag firar min egen födelsedag ensam i Luleå. Umeå! 22.
Sjung på en låt som beskriver dig som person. När jag var barn så var ju Jesus Christ Superstar väldigt, väldigt stor. Och jag skrev en musikal då, när jag var typ 8 år gammal, som hette Jesus Christ... Kan det ha hetat Morningstar? Nej, det kan det inte hetat. Jag kunde inte ihåg vad det hette. Men det här hände i alla fall om Jesus födelse. Och där fanns kung Herodes sång. Och det gick så här. Jag är kung, jag är kung, jag vill alltid vara kung. Ingen annan ska få vara kung istället för mig. Nej! Fantastiskt. Ted Selander, vilket stöd har du funnit i Gamla testamentet för ditt politiska arbete nu och för 30 år sedan? Jag är ju Gamla testamentet freak. Och ser ingen egentligen stor skillnad på Gamla och Nya testamentet. Vi måste bara komma ihåg att vi Gamla testamentet är inte Guds ord rakt av, utan det är en mängd olika människor som har försökt sätta ord på en gudsförnimmelse de har haft. Det vi kallar Gud har vuxit fram ur mängder av olika gudsbegrepp som har funnits hos mängder av olika kulturer i Mellanösternområdet under flera tusen år. Så att det är liksom en Gud är en sorts process. Men någonstans runt och det jag gillar mest med Gamla testamentet är dels den Gud som kommer till Jakob, patriarken, i öknen när Jakob har svikit hela sin familj och svikit sin broder och flyr undan sin broders rättmätiga vrede. Själva ordet Jakob går dessutom att ses som en ordlek på ordet bedragare. Och öknen är dessutom på den här tiden alltid en bild för kaos och mörker, makter och demonmakter, så det är läskigt att vara öknen. Och när han ligger där i öknen och sover så kommer Gud till honom i drömmen och säger att jag kommer aldrig överge dig. Vad du än gör, vad du än är, jag vill vara din Gud. Och det är Gud för mig. Gud är någon som aldrig överger. Gud är någon som är hos dig, vad du än är skyldig till, vad du än har gjort, så kommer Gud aldrig att överge dig och han kommer föra dig hem igen. Och sedan framåt 700-talet före vår tidräkning så kommer en mängd profeter som man brukar kalla skriftprofeterna. Det är Jesaja, det är Hosea, det är Amos och ett par till. Och deras budskap är barmhärtighet. Att det inte är viktiga när man är troende eller religiös handlar inte om att punkt och pricka uppfylla lagen eller göra rätt offer eller gå i kyrkan, utan att visa barmhärtighet och ta vara på sin medmänniska. Jesus själv citerar Hosea när han säger det är barmhärtighet jag vill se och inte offer. Det står för mitt politiska arbete. Jag måste prata lite mer om det. Ja, för att jag är ju i grunden, jag pratade ju tidigare om det också, om den här treåriga pojken på bildlaget. I grunden, folk brukar ibland bara slänga ur så att jag är vänster. Och för att jag liksom, men jag är humanist och jag är kristen. Och det är inte, jag har aldrig läst någon Marx eller någonting. Jag är inte socialist eller kommunist. Jag vet inte om, framförallt inte kommunist. Men jag betraktar mig inte som särskilt vänster. Jag betraktar mig som kristen och mitt sociala patos och mitt arbete för liksom att försöka göra någonting bättre av den här världen kommer utifrån en kristen, tror vi, inte en politisk övertygelse. E frågar, hur gick du vidare efter att du blev våldtagen? Det har jag redan svarat på egentligen. Jag lovade mig själv att aldrig bli så svag och så hjälplös och så utsatt som jag var den där gången i den där lägenheten. Det var också så att när jag hade... när jag hade blivit våldtagen så var det också så att jag berättade för morsan och hon skrubbade mig i bakhåret och sen satt hon hos mig hela natten. Men efter det nästa morgon skickades jag till skolan med meningen att du får aldrig berätta det här för någon och nu kommer vi aldrig mer prata om det här. Så jag fick ingen hjälp alls. Och det kan jag vuxen ålder tycka ofattbart, särskilt som jag själv är förälder. Att varför fick inte jag mer hjälp? Och när jag gick vidare så var jag tvungen att gå vidare själv. Och det tog ganska lång tid för mig att hitta ett sätt att leva med det där.
Men däremot var det inget snack om att jag tänkte leva. Jag är en kille som överlever. Det är liksom, jag borde ha dött av en mängd olika orsaker. Och det ska jag ju så småningom. Men jag är som Harry Potter så här långt. The boy who survived. Vilken är din mest löjliga hobby? Alltså min enda hobby är porr. Jag är värst dålig på hobbies. Jag har liksom, för allt andra människor har som hobby, liksom spela teater eller sjunga eller skriva och sånt, det har jag ju som, vad heter det, jobb. Jag har inga hobbies. Det är helt sant. Liksom, så min enda löjliga hobby är att jag tycker det är jättekul med porr. Grandpa. Jag tar naturligtvis avstånd från all porr också. Vad är det bästa med HBTQ? Alltså, jag vet inte varför något skulle vara bra med HBTQ. Astrid som ställer frågan. Jag förstår faktiskt inte frågan. Vad är det bästa med HBTQ? Det bästa, alltså det är ju väldigt, alltså, om du frågar mig vad som är bäst med vad bög är ju i mitt fall att jag träffade, fick få leva ihop med Mark som är en fantastisk människa och som jag älskar inligt. Sen är det ju så också att jag är fruktansvärt bra på att suga kuk. Och så att också om jag inte var bög så tror jag måste hålla på med sånt. För jag, alltså, det vore ju en skam för mig, och synd för mänskligheten om en sån som är så begåvad som jag på det inte på något sätt, du vet, gåvan föra den vidare. Ja, det kanske inte var någon, men jag tyckte inte det var en bra fråga heller. Helena undrar, hur får man fler vänner? Har förlorat mina närmsta vänner genom cancer och känner mig så ensam. Helena, då ska jag säga att jag är inget bra på att svara på den frågan. Jag har inte särskilt många vänner. Om Mark är borta och det blir inte barnvecka, alltså det vill säga ensam, då är min telefon tyst. Det är inte några som ringer mig. Det är Mark som är min bästa vän. Jag har aldrig varit riktigt bra på det där med vänner. Alltså, saken är att jag har ju aldrig haft ett arbete. Jag har aldrig gått till skolan. Jag har ingen idrottsförening. Jag går inte i någon kyrka. Jag har liksom inte den där naturliga plattformen för att skaffa vänner. För att få vänner. Och de flesta vänner jag har är i min egen bransch. Och de är underbara. Men då umgås man väldigt mycket när man jobbar tillsammans. När man har ett projekt ihop. Och när det projektet är över så ses man inte så mycket. Fast man tycker väldigt mycket om varandra. Så att jag antar att om du ska skaffa fler vänner måste du göra det jag inte är så bra på. Skaffa en social plattform. Gå med i en förening. Sjung i en kör. Gå med i ett politiskt parti. Någonting sånt där du liksom träffar människor. Det gör inte jag. Och så har jag då som sagt inte så himla mycket kompisar. Det är inget sorgligt. Jag behöver vara mycket ensam. Så att det, men det lät ju väldigt sorgligt. Men jag, ja. Vad är du mest stolt över i det nya? Jag ser ju inte så bra med de här glasögonen. Jag har inget glasögon på mig. Jag tyckte stolt. Vad är du mest stolt över i det nya röv? Och tänkte jag mindre över 52 år hjärtat. Show står det. 30 år tillsammans har blivit en väldigt, väldigt rolig och barnslig och busig föreställning. Det är en, den är rolig och allvarlig om vartannat. Den är ganska politisk. Ja, den har blivit en väldigt lyckliga två timmar och jag är uttaget stolt över showen. Jag tyckte jag hittade ett sätt att gå vidare efter mitt enda liv som en show som jag var oerhört lycklig över och aldrig någonsin trodde att jag skulle kunna göra något bättre än. Men frågan om inte 30 år tillsammans är det bästa jag har gjort. Säger jag! Visar det senaste sms:et du skickade till Mark? Absolut. Vad sa du? Mot dig. Mot dig? Men jag måste läsa. Alltså vi kan filma det. Ja, nej, det kommer jag inte göra. Det är privat. Det sista sms:et jag skrev var två ord. Mycket trafik. Där dessförinnan var det parmesan, ost till dessertbricka, druvor, ägg, två avokado, citron, fil, solrosolja och tandkräm. Lite tråkigt. Har jag inget roligt? Nej men vi har, det är i princip bara att han ska handla olika saker på vägen framöver.
Har jag inget kul? Nej. Det är bara... Det är liksom inte... det är mycket så puss och sånt där bara. Här har jag skrivit lite gulligt. Älskar dig mer än du någonsin får veta. Detta var 8:47 måndagen den 27 juni. Men annars är det ju bara... nu får ni inte veta mer. Det var lite snusk också, men det tänker jag inte läsa upp för er. 30. Inte anonym. Är du feminist? Tror du att män har det bättre i världen än kvinnor? Då svarar jag som jag brukar svara. Kära du, valet står mellan att vara feminist och att vara en idiot. Naturligtvis är jag feminist. Tror du att män har det bättre i världen än kvinnor? Det där är någon jävla sjukdom som vår tid bär på. Att man ska tro en massa saker. Det var någon häromdagen som frågade där om att vara homo idag och homo för 30 år sedan. Upplever du att det var några förändringar på att vara homo på de här 30 åren? Det är ingen jävla upplevelse. När jag och Mark blev ihop var det i princip olagligt för inte olagligt, men det var liksom, samhället gick inte med på att två killar överhuvudtaget var ihop. Sen kom en sambolagstiftning, sen kom partnerregistreringskap, idag får vi gifta oss. Det är ingenting jag upplever, det förändrar jävla lagstiftning. Och lika, tror du att män har det bättre i världen än kvinnor? Det är ingenting jag tror. Det är inte jultomten vi pratar om. Det är så att män har det bättre i världen än kvinnor. På en mängd olika sätt. Och att så har det varit i nästan alla kulturer. Och det är någonting som vi har en skyldighet att ändra på. Jonas från ett fan. Varför bär du polotröja från Ralph Lauren? De är ju svindyra, du som är så mån om att hjälpa kunde köpa något billigare och donerat resten. Det har du alldeles rätt i. Och den här kritiken fick faktiskt Jesus också utan jämförelser. Med övrigt en gång när en kvinna hade köpt en mycket, mycket dyr olja och smorde hans fötter med. Och då gick lärjungarna på samma skuldbägg som du. Varför gav du inte bort? Varför sålde man inte det här till de fattiga? Nej, sålde inte de här och gav bort de fattiga. Jesus blev rätt irriterad på det där. Då kommer svaret till dig är att jag ger bort jättemycket pengar. Men just den här polotröjan från Lafrolen, Låren, var en skön piratkopia som Mark hade köpt i Thailand och gett till vår son. Men det var för stor för honom så jag fick den. Kan inte du snälla bjuda på ett litet nummer? Du är bäst, säger Pia. Vet du vad? Jag kan bjuda på ett nummer, men du får komma och se föreställningen. 30 år tillsammans. Du kan köpa biljetter på gadell30.se. Där finns alla datum. Det är det värsta som finns. Det är ibland mig på tåg så där kommer fram. Du är komiker, säg något roligt. Säg något roligt. Jag har aldrig bett en rörmokare som säger att en rörmokare. Oj, rörmokare, kom och laga min toalett. Kom och se föreställningen. Miranda, vad är din värsta rädsla? Jag är förälder, att någonting skulle hända med mina barn förstås. Kommer ingen mer fråga? Cecilia, vad får dig att uppskatta livet som mest? Jag är ju helt torsk på sommar. Alltså... Jag älskar somrar. Jag älskar att vara på mitt landställe på Vindö i skärgården. Där jag då som sagt var sitter på samma stol varenda dag och tittar kväll. Och ser ut över samma solnedgång över havet. Och jag tycker det är lika vackert varje gång. Så varje kväll tänker jag, nej men det här, så här vackert kan det bara inte vara. Och så tar jag en bild på just den här solnedgången. Och hela min telefon är fylld med bilder på solnedgångar tagna från exakt samma position. Och barnen. Det är det jag bild på. Mister, är du extra trevlig mot personalen på ICA eftersom du är känd? Jag försöker nog vara artig och trevlig, men jag kan nog bli sur på ICA-personal när till exempel kvitton och sånt inte stämmer. Men jag försöker nog vara rätt, eller jag tycker själv att jag är rätt trevlig. Men du får fråga min ICA-personal.
Ja. Jimmy, om du inte hade valt att ägna ditt yrkesliv åt författarskap och artisteri, vad hade du då velat bli? Jag skulle gärna bli ett lyxhustru i så fall. Mimi, har du fått blackout på scenen? Hur hanterade du det? Det har hänt att jag har gått av scenen jättenöjd och sen upptäckt att jag har glömt liksom 10 minuter. Och då är det för sent att gå tillbaka igen, för då har folk redan applåderat. Någon riktig blackout har jag inte fått. Jag har varit sjuk och sånt på scenen och liksom placerat ut spyhinkar bakom scenen ifall jag skulle behöva kräkas. Och sånt där. Jag bajsat på mig faktiskt också, eller byxorna, när jag hade magenflänsa. Det hanterade jag genom att jag hade 2 minuter på mig i ett byte att springa ut och försöka torka av det värsta med en frottéhandduk. Publiken märkte ingenting. Lammet undrar, vilken fråga skulle du ljuga på om du fick? Hur vet du att jag inte ljugit hela tiden? Nästa fråga. Anna, hur förändrades ert liv efter ni blev föräldrar? Det har jag också lite svarat på redan. Alltså, jag har blivit blödigare, mycket blödigare. Jag tycker också om den här att man frågar mig, hur mår du? Svarar jag, tack, barnen mår bra. Det vill säga att det kom något annat i ens liv som självklart var prioriterat över mig själv. Annars var jag 38 år gammal när jag blev pappa, vilket gör att jag var rätt klar att bli pappa. Jag var färdig med det andra, så att egentligen behövde jag inte anpassa mig så mycket. Och sen har jag alltid varit väldigt lättväckt och inte behövt sova så mycket, så jag, de där åren ungarna var små och man behövde vara uppe på nätterna, klarade jag rätt bra. Vad är din bästa erfarenhet som du tar med dig i livet och växer av, frågar Sofie. Jag tycker det är en konstig fråga, måste jag säga. För en erfarenhet är ju något jag har varit med om och så jag tar med mig i livet och växer av. Vad är det bästa jag har varit med om och så jag växer av? Jag vet inte. Alltså, saken är att med åren så är jag ju allt tryggare naturligtvis i vem jag är. Min bästa erfarenhet är ju fortfarande av ungen och Mark förstås. Men sen så också, jag är oerhört glad över det liv jag får leva med. Liksom, om vi tar bort sig från privatlivet med Mark och ungarna, så är det också liksom det att jag har fått hålla på 30 år nu och skriva och uppträda för människor som en publik som är hela tiden lika engagerad. Det tycker jag är fantastiskt. Och den här föreställningen 30 år tillsammans är väldigt mycket mitt sätt att säga tack till de här människorna som har hängt med. Alla ni som har hängt med genom åren. Och jag skulle nog tycka att ni har fått mig att växa upp också. Lite fjäskigt, men vi köper det. 41. Joel, tror du transsexuella idag har ungefär samma kamp för sina rättigheter i samhället som homosexuella när du var ung? Svår fråga. Alltså, jag är så bokstavlig så att jag tror inte att det är samma kamp. Jag tror att transpersonerna har en väldigt tydlig kamp att föra. Men jag är inte säker på att det går ut på samma saker. Det måste jag tänka lite på faktiskt. När jag växte upp fanns det egentligen ingen transmedvetenhet, och det fanns egentligen ingen, alltså, om man var bög eller trans eller bi eller fjolla, alltså man var dömd till helvetet var man var, och liksom, det var inte så noga vilket. Idag när vi kommit en bit på vägen så kan man också vara mer specifik och få hävda liksom, att det här är jag att, ja, så. Och däremot så tror jag inte att den kamp som transpersonerna idag kan föra hade varit möjlig om vi inte hade fört vår kamp då och fortfarande för den. Däremot så vad som vore fantastiskt ifall vi får höra transpersonernas egen berättelse. Om jag har berättat om homosexuellas berättelse så ser jag verkligen fram emot trans Jonas Gardell. Alltså den person som kan berätta om transerfarenheten på det här sättet som jag kunnat göra, som får väldigt brett och stort genomslag.
Om du lagar mat, undrar Johannes, vad lagar du då? Jag lagar alltid mat. Jag lagar all mat hemma. Jag tycker väldigt mycket om att laga mat. Jag hittar på egna recept. Jag tycker inte om att följa recept, så jag hittar på egna recept. De har faktiskt velat att jag ska göra en kokbok. Och ett av mitt livs få stoltheter är att jag hittills har tackat nej. Viktor spontanrappa. Jag gjorde en gång med Kim och Jonas, en kompositör jag jobbade med. På 80-talet gjorde jag något som heter The Jesus Rap, där vi rappade hela Jesus släkttavla från Adam. Ska se om jag kommer ihåg någonting av den fortfarande. Och Gud välsignade dem och sa, var fruktsam och fröken, jag drog upp i jorden och lägg den under eder. Och de pippade på så, Adam födde Kain, Abel och Set. Nej, jag kommer inte ihåg det längre. Skitsamma. Det var dåligt. Nästa. Jag måste snart dra den här. Kajsa, vem är den bästa personen du har mött i showbiz? Alltså, bästa är ju också konstigt, för det är alltså den som är mest talangfull eller vad då? Jag vet inte riktigt vad frågan betyder, men spontant vill jag säga att Johan Glans är som jag fick skriva en stor roll åt till Livet i en slager. Alla var jättefina Livet i en slager, men Johan Glans var fantastiskt rolig på scenen, men han var också lika underbar bakom scenen, av scenen, lika stöttande, lika lojal, kom varje dag lika glad. Dessutom så är han ju roligast i Sverige. Jag skulle vilja säga att jag är det, men det är jag verkligen inte. Johan Glans är roligast. Mannen, hur skulle du reagera om Mark ikväll berättade att han varit otrogen? Har du varit otrogen? Jag skulle reagera väldigt konstigt ikväll eftersom han förväntas vara med ungarna. Då måste du definiera otrohet. Alltså makramé vet jag vad det är, men monogami vet jag inte vad det är. Jag tycker det låter som en ovanligt tråkig hobby. Mark och jag har aldrig någonsin i någon intervju eller någonstans påstått att vi är helt och hållet monogama. Så var du får det ifrån, det vet inte jag. Om vi ligger med andra eller inte, det är upp till oss att veta. Det tänker inte vi redogöra för. Men skulle Mark ikväll ha legat någon annan, jag skulle bli sur då för att han inte ska vara med barnen, men skulle Mark ha legat på någon annan, så skulle jag inte faktiskt bli, jag är inte särskilt svartsjuk. Jag skulle nog tycka att det var rätt kul för honom. Tverka, nej, det var ingen fråga. En utmaning, så vi inte måste börja. Nej, det skiter jag i. Det var ingen fråga. Jag blev ombedd att svara på 50 frågor eller 51 frågor, och det var ingen fråga. Fortsätt. Jonathan, vad tycker du att det är roligast att skämta om idag? I min nya show Sätt oss tillsammans har jag ett långt, fullkomligt galet nummer om min barndoms olika konservburkar med mat i. Det är väldigt svårt att förklara, men det blir väldigt, väldigt roligt. Och det blir helt galet. Och det tycker jag är roligast, just nu det roligaste nummer jag har gjort. Jag ska inte avslöja mer, men det är ett väldigt, väldigt roligt nummer. Jag blir trött. Gäst står det bara. Hej Jonas, jag börjar känna mig redo att komma ut till en större mängd personer i min närhet. Har du några tips på hur man kan göra eller tänka inför detta? Nu vet jag ju inte i vilken sammanhang, kontext och familj du lever. Jag menar, det är ju en sak om du var i en väldigt, väldigt sträng kristen eller muslimsk miljö där du kan tänka dig att dina föräldrar kommer reagera väldigt illa. Och om du inte är det, så tror jag att idag, om du har normala föräldrar som älskar dig, så ska det inte vara någonting och borde inte vara så himla märkvärdigt. Dina föräldrar, jag brukar säga att allt jag behöver i mitt liv är kärlek och respekt, och de som inte kan ge mig det har inget i mitt liv att göra. Jag tror att du kommer känna dig oerhört lättad och oerhört befriad om du kommer ut inför dina
den här större mängden personer i din närhet. Jag tror att du kommer upptäcka att du får oerhört mycket kärlek och stöd om du väljer att göra det. Och de som inte stödjer dig, de kanske inte du ska ha i ditt liv. 49 Kajsa, vad är din största dröm? Vad jag vill helst av allt är att... Alltså min pappa dog ju när jag var 59 och jag är 53 nu, så att jag började närma mig pappa. Morsan blev dement och de flesta i min släkt har dött ganska tidigt, eller väldigt tidigt. Alltså vi har så dåliga gener att när min syster var på hälsokoll så sa doktorn till henne att du har så dåliga gener att du kan lika bra cykla utan hjälm. Men jag har barn nu och jag vill gärna se barnbarn, så min högst största dröm är faktiskt att få leva ett någorlunda friskt liv och att inte bli dement och att få se mina barnbarn växa upp. Det är min största dröm. Vårt sexliv är trist. Hemma alltså. Tips? Frågetecken. Alltså Lilian, jag vet ju inte hur länge ni varit ihop. Alltså bara det att ha ett sexliv, till exempel Mark har varit uppe i 30 år. Bara att ha ett sexliv efter 30 år är liksom en bedrift. Man borde få medalj. Det är faktiskt sant. Är man så gammal som har man varit uppe som jag märker jag 30 år. Alltså förspel är på att man krafsar lite på varandra för att se om den andra är med på noterna. Och så petar man på den andra med pinne för att se om man lever. Så att, och jag vet ju inte, har ni bara varit upp ett halvår så är det ju väldigt tråkigt om det redan blivit trist. Då kanske du ska tänka, jag är lesbisk. Så därför, alltså, utan att veta mer om dig är det svårt att ge några jättebra tips. Sjung lite på din favoritsång. Då ska jag faktiskt sjunga på någonting jag själv har skrivit. Varför det? Om jag kommer ihåg någonting. Jag är lite trött nu. Jag kommer inte ihåg saker jag har gjort särskilt länge om jag inte gör dem. Just nu är det väl kanske den här som är favoritsången. Det går så här. Gud älskar dig just som du är, i något som man ofta får höra. Sen följer en lista med krav på förändringar man måste göra för att bli godkänd och för att vara med. Men om jag lyder dem nu, då vore jag inte jag. Då vore jag någon annan än jag. Och allt vad jag har är en bön, en dröm om att en gång få duga, få leva mitt liv som jag vill utan att tvingas att ljuga om vem jag älskar och om vad jag är, att vara någon som är välkomnad in. För annars är jag inte jag, annars är jag någon annan än jag. Nu tror jag att jag är färdig. Jag tror det var sista frågan. Tack för att ni tittade. Vi ses i höst. Hej då!